Då hälsar jag välkomna till Lunds universitets monter. Och speciellt välkommen till Dennis Persson som sitter här. Tack så mycket. Senior docent i arbetsterapi vid Lunds universitet. Intresserar sig i sin forskning för teoribildning, aktivitetsvärden hos långtidssjuka. Och vi ska prata lite grann om den här boken som du har skrivit tillsammans med en kollega, Lena Karin Erlandsson. Mm. Och ni skriver ungefär så här. Sjukvården går ut på att laga det som blivit fel. När det är gjort måste människor försöka att uppnå eller bibehålla hälsa och välbefinnande i sin vardag. Även om aktivitetsförmågan är förändrad eller begränsad. Och det är just här arbetsterapeuterna kommer in. Och det är lite grann den här modellen vi ska prata om som kallas Valmo-modellen. Så att jag lämnar ordet till dig. Kan du beskriva lite vad modellen är för något? Tack. Ja, det vi har försökt att göra med den här modellen är att fokusera på det som har att göra med vad vi upplever för värde i det vi gör, alltså i vårt dagliga aktivitetsmönster. Pratar man om arbetsterapi och rehabilitering så handlar det, har det handlat ganska mycket om biomekanik och funktionsperspektiv och så. Medan man kanske lite grann har glömt bort detta med de värden och den meningsupplevelse som vi människor har i vårt dagliga görande. Att vardagen har oftast beskrivits som någonting grått som vi ska ta oss igenom. Men vi har försökt att lyfta fram i den här boken också för att det är viktigt för arbetsterapeuter att kunna lyfta fram det som hos människor som kanske har en diagnos och som har olika symptom och så, men man kan ju ha välbefinnande och försöka hitta ett välbefinnande även om man på det sättet har ohälsa, att man så att säga har en långvarig sjukdom eller så. Så vi har försökt att lyfta fram detta med, men också för att försöka att beskriva det komplexa som människans görande faktiskt är. Det är lite osynligt, man tar det lite grann för givet sådär. Ja, men det är, man gör väl vad man måste sådär. Ja, just det. Men vi tyckte att det har varit intressant och försöka helt enkelt teoretisera kring detta med en sån självklar sak som människors vardagliga görande. Och det har vi försökt att lyfta fram i de här tre triaderna som modellen. Ja, just det. Och där kan du ju förklara lite grann att de olika triaderna då, där delar ni in i vardagssysslor och långtidssysslor och välbefinnande sysslor, kan man säga. Du kanske har bättre ord för det. Vi har tre stycken olika. En triad är ju där tre olika faktorer samverkar, kan man säga. Och den ena triaden kallar vi då för aktivitetstriaden. Alltså det är liksom, vad är en aktivitet för någonting egentligen? Ja, det är ganska självklart att det måste finnas någon aktör. Och det måste finnas en uppgift, så att säga. Och man befinner sig också alltid i en miljö eller i ett sammanhang. Så att det är liksom grunden för att förstå mänsklig aktivitet. Ge ett exempel på vad det kan vara då. Vi pratar ju om att för att någonting ska bli en aktivitet, en personlig aktivitet för mig, så måste jag alltså välja. För man kan också prata om att det i vår kultur finns uppgifter. Alltså, vi vet, vi har namn på nästan allting som vi gör. Alltså det, jag menar, man tänker nu på internet och alla de nya aktiviteter som vi gör genom att den tekniken har skapat, så att säga, som inte fanns för 20 år sedan, googla och så vidare. Det är en hel liksom uppsjö av nya typer av aktiviteter. Men de får ju snabbt ett namn, så att säga.
Men vi menar att i Malmö-modellen att det är en skillnad på att prata om till exempel en aktivitet, namnet på en aktivitet, borsta tänderna. Mm. Det gör vi ju alla, fast vi gör det ju på väldigt olika sätt. Mm. Mm. Så att det blir inte en aktivitet så att säga förrän vi har tagit den till oss, och då blir den också unik och individualiserad för just mig. Va? Jag kanske går omkring när jag borstar tänderna medan någon annan står stilla och så vidare. Så att där är en del att fundera kring just sådana självklara saker. Mm. Som och speciellt när de inte fungerar i vardagen. Yeah, ja, precis. Sen pratar du om värde. Ja, sen har vi en triad som vi kallar för aktivitetstriaden. Och där menar vi att det finns tre potentiella aktivitetsvärden i alla människors egentligen liv. Det ena är ett konkret värde, och det andra är sociosymboliskt, och det tredje kallar vi för självbenödande värde. Mycket av det vi gör har ju ett konkret värde, det vill säga i det konkreta värdet är att vi fokuserar på the outcome, så att säga, på resultatet. Va? Och mycket av det vi gör i vår vardag är ganska så konkret, alltså har ofta ett konkret värde. Att vi inte alltid vi tycker det är så kul, själva processen, görandet, va? Men vi vill ha det där resultatet. Va? Och är det så att mycket av det mesta kanske av de aktiviteter som vi har i vår aktivitetsrepertoar har ett konkret värde, så blir det ju ett liv som kanske blir väldigt krävande och kanske inte så kreativt eller så kul, utan vi ska hela tiden leva upp till vissa resultat som är konkreta, så att säga. Det andra värdet vi pratar om är alltså det sociosymboliska, som är inte så påtagligt som det konkreta, utan mer osynligt. Mm. Men som är inte desto mindre är viktigt för oss, därför att det kommunicerar. Alltså nu pratar vi om det vi gör. Mm. Att det kommunicerar någonting till omgivningen. Det är också en ett identitetsuttryck som vi kanske inte tänker på, att man tillhör man till exempel en, vad ska vi säga, en ungdomskultur till exempel som hiphoppar eller någonting, då vill man ju kommunicera till omgivningen genom sina aktiviteter och kanske också hur man klär sig och så vidare. Vem man är. Och kommunicerar man någonting som är genuint hos sig själv, vilket man kanske gärna vill. Va? Men det kanske inte alltid blir så. Men hur som helst så är det här sociosymboliska kommunikativa värdet i aktiviteter en viktig aspekt. Sen det tredje då, aktivitetsvärdet, är självbelönande värdet. Och då är det alltså inte belöning. Är det jag? Nej, det är inte vi. Då är det inte jag som är i fokus, utan det är aktiviteten. Alltså, att göra en aktivitet som är självbelönande är en belöning i sig själv. Alltså själva görandet, själva processen. En optimal självbelönande aktivitet ger ju kanske hört talas om en flow-upplevelse. Mm. Alltså man förlorar sig i det man gör, tiden sjunker undan och så vidare. Så att det är väldigt njutbart, och det är ofta i aktiviteter som man är intresserad av, som man engagerar sig i, och rätt vad det är så har det gått
tiden gått och man märker inte det. Va? Och det, de aktiviteterna vill vi gärna tillbaka in i, och det är ett väldigt starkt aktivitetsvärde. Hur kopplar du, eller ni då, detta till hälsa och ohälsa? För det är väl, ja. Nu har man då lagt fram en modell och sen, ja, kommer individen in som inte kan leva som han eller hon har gjort tidigare. Ja, absolut. Hur går ni, hur kopplar ni ihop det? Då har vi ju det här att det, vi menar ju att det är väldigt viktigt att förstå de här värdena, därför att de också är kopplade till en mer övergripande meningsupplevelse i livet för en person. Och hälsa och mening och värde, vi har ju forskat på kopplingen mellan detta, så att vi har ju en hel del studier där det finns ett samband, där vi kan säga att det finns ett samband mellan att ha aktivitetsvärden i sitt liv och att också uppleva en självskattad hälsa. Så att det finns en koppling mellan de här aktivitetsvärdena och ett liv som man uppfattar som det finns välbefinnande i, så att säga. Mm. Så därför, så oavsett om man har en funktionsnedsättning och är sjuk på rent medicinskt, så är det viktigt, en viktig uppgift för arbetsterapeuten att finna de här aktivitetsvärdena som ändå kan finnas och säkert finns i den här människans liv, och kanske bygga vidare på dem eller se till att det går att för den här sjuka människan att göra dem och få de upplevelserna. Mm. Så på det sättet så finns det en stark koppling till bevarande eller att bygga upp ett välbefinnande trots, så att säga, medicinsk ohälsa. Mm. Men hur arbetar man då rent konkret? För att som arbetsterapeut träffar man ju inte patienten innan detta har hänt, vad som nu händer. Nej. Utan då kommer man ju in i en fas i livet där allting redan är, det ligger på bordet, så att säga, problemen. Ja, ja. Finns det generella sätt att bemöta patienterna då? Eller hur tänker ni i den rollen? Det är ju alltid, när det kommer till det där med det generella, så är det ju alltid svårt när man ska möta en unik individ, så att säga. Så därför så är det ju viktigt att prata helt enkelt med personen. Och som arbetsterapeut så har man ju alltid den här möjligheten att använda aktiviteten också för kontakt. Mm. För när man gör någonting tillsammans med en människa så får man ofta en naturlig kontakt istället för om man sitter och liksom frågar ut och det möter man ju som patient många gånger när man kommer till sjukvården, att man blir utfrågad, men man kan kanske koka en kopp kaffe ihop och göra någonting tillsammans, men att så att säga att få tag i det här med vad en person kanske brinner för trots sjukdomen och hitta de här aktivitetsvärden. Vi har ju också utvecklat två stycken olika instrument, enkätinstrument eller frågeformulär där man liksom kan, där vi kan få tag i då vad som är aktivitetsvärden för den speciella personen. Så den kan man ju använda som arbetsterapeut också i någon sorts utredningsskede. Valmo-modellen står ju för the value and meaning in occupation. Ja. Och det är ju verkligen att gå in i det lilla och se meningen för människan. Ja. Vad jag förstår då. Hur pass utbredd är den här? Är det många som använder modellen i sin verksamhet? Vi har ju hållit på att utveckla den här modellen, kan man väl säga, sen mitten på 90-talet. 20 år då. Ja, det kan man säga. Ja. Så sakta har den publicerats artiklar. Först publicerades det i en artikel som också ingick i min avhandling 2001, tror jag.
Och sen, så då kom den liksom in så att säga, som till, blev tillgänglig inom så att säga forskarvärlden. Va? Mm. Och sen dess så har den nu spritt sig och den artikeln blev ofta citerad och så vidare inom fackområdet. Och nu så är den här boken, vad jag har förstått, en lärobok i alla de fem undervisnings, alltså programmen för arbetsterapeututbildningar i Sverige. Mm. Så att den sprider sig, tror jag, det här perspektivet. Mm. Va? För det här är ett nytänkande, vad jag förstår, inom ja, området. Ja, alltså det har ju alltid funnits detta, särskilt om vi pratar arbetsterapins utveckling, så har det ju alltid funnits, från, eller inte alltid, utan från början så var det ju ett fokus just på görandet och de kvaliteter som finns i görandet. Och sen blev det ju mer och mer, kan man säga, när arbetsterapi fick mer och mer ett krav på sig att vara vetenskapligt, så att säga. Och då blev det per automatik ett mera biomekaniskt, funktionellt perspektiv. Så då tappade man lite grann bort det här med den potential som också finns till välbefinnande i själva aktiviteterna, så att säga. Och det är väl lite grann, det finns ju andra som har gjort detta också, det finns så att säga begreppsmodeller också, amerikanska, Moho som kom på 80-talet är ju en sådan, men där har man ändå ett mera individualistiskt, kan man säga, och funktionellt perspektiv, även om man också lyfter fram de här värdeaspekterna på sitt sätt, va? Men i Skandinavien, i Sverige, har det inte riktigt funnits någon modell, så att säga. Alltså att det, på det sättet är det väl nytt. Sen finns det ju också ett... när vi skrev den här boken så kände vi att vi ville gå ett steg vidare. Och därför att vi befinner oss ju lite grann i en väldigt omvälvande global situation, kan man ju lugnt säga. Idag, där det liksom kommer upp till ytan väldigt tydligt med att vi behöver leva mer hållbart. Vi behöver nytänk på det ekonomiska området. Vi behöver nytänk på när det gäller klimat och hur vi lever. Alltså, och i del två i boken så lyfter vi in ett mera, lite mer spekulativ och kanske mer occupational science, så att säga. Men där lyfter vi ju in då just vad har det för konsekvenser eller för betydelse för den enskilda människans aktivitetsrepertoar och görande i vardagen. Finns det en koppling mellan vad jag och också vad gör det med vår syn på hälsa när vi befinner oss i en sån här, vi ser flyktingar komma hit och alltså kan vi fortsätta och vara nöjda med att leva som vi gör och känna välbefinnande i det, eller börjar vi liksom kanske att behöva titta på vad vi kan göra för att må bättre själva, så att säga. Så att här lyfter vi ju då in, leker lite grann med ord. Occupation är ju det engelska ordet för aktivitet, så att säga, eller sysslor. Alltså det är ett svåra begrepp de här, därför de har liksom andra betydelser också. Men vi leker lite grann med begreppet occupation. Alltså, att vi kanske behöver utveckla aktivitet i vardagen som är mer ekoetisk. Det finns ju också forskning på att människor som gör någonting för någon annan än sig själv, alltså, då mår man som bäst. Det är en av de aspekter som gör att man mår som bäst. Va? Så där i del två så resonerar vi och har lite tankar om hur detta kan koppla till
en framtida verksamhet som arbetsterapeut, att de här ekologiska, etiska aspekterna på vad vi väljer att göra i vårt liv och hur det hänger samman med vårt välbefinnande och hälsa och så vidare, att vi lyfter in det i, och det tror jag är rätt så nytt faktiskt. Det finns också en artikel som vi har publicerat i, som jag märker att få rätt så många nedladdningar. Mm. Så det är någonting, tror jag, som är betydelsefullt att fundera över i vår tid idag. Det är betydelsefullt för alla. Ja, för alla, ja visst. Jo, detta är en bok som är egentligen riktad till arbetsterapeuter, men jag tror att alla som är intresserade av mänskliga problem kan få vissa vissa idéer, och det var det jag tyckte när jag läste boken, att den här, den kan jag också ta till mig som inte jobbar inom det området. Så att, och speciellt del två tyckte jag var intressant med det här hållbarhetstänkandet och så vidare, det du beskrev. Så att jag kan rekommendera den även för oss vanliga. Annars så tackar jag dig. Ja. Vi tackar dig allihop. Tack. Tack själv.